Åh, jag kan äta en av mina coola kakor. Ah! Redan utan dig. Åh, nej, jag ramlar igen. Nej! Måste byta till att göra det så här. Kort. Nej! I can't see anything. Kom igen! Kom igen! Men snälla! Hoppa tid, jag tror att jag ramlar! Jag vet, jag ramlar inte ner. Du ramlar inte ner, va? Jo. Well, this is snälla! Jag landar på stegen. Nej, men kom igen! Och kom igen, jag ställer mig bakom. Och jag hoppar över. Det här är inte rättvist. Men snälla. Ja. Åh, vad awesome. Du ska hoppa i det där rummet. Vilket rum? Det var det där jättelilla där är en pressure plate. Och så är det varför ska jag in dit? Du ska gå ställa dig där och hoppa. Men det här går inte bra. Jag kommer inte ens in i det lilla rummet. Så. Ja. Ah, vad kul! Jag sköts upp ända hit. Jag såg en creeper. Det landade en creeper på mig, Therese. Creeper? En creeper? Så du börjar göra vad heter det? Göra, vad heter det? Man gör typ göra. Ofta du börjar skämta om när du själv säger fel. Jag har en annan idé. Ah! Jag. Hej. Du låter som en elefant. Hur hamnade jag här? Nu är vi båda fast där, din jävla tönt. Jag tycker inte att jag håller med, för det finns bara en tönt. Men vi är fast där, båda två. Den enda tönten är du. Är du! Varför är du i vatten? Kom! Det är en chokladbit med vingar. Va? Se den där saken. Okej, det var faktiskt väldigt annorlunda. Ja. $179. Men det är inte så mycket. Det är typ 200 euro. 2000 kronor. Det är ganska mycket. Det kanske det är. Du kan säkert köpa ganska billigt på eBay. Ja, antagligen. Var ska vi nu? Där ska vi. Oh, vad dåliga vi är. Det var precis bredvid. Vi bara, vart ska vi nu? Det var inte så svårt. Du ska bara hålla dig i den så här som att du simmar och sen bara plopp. Ja, okej, det kanske fanns. Är du uppe? Yes. Oj. Jag bara, oj. Oj. Det är mitt skratt. Oj. Oj. You did it? I oh, oh, the stairs are broken. Just kidding. I never put stairs there. Åh, vi måste hoppa här. Var vill de att vi ska vara någonstans? Helt! Elin? Var är du? Elin, du ska inte dit upp. Var ska jag någonstans? Klarar du det? Ofta du klarar det. Jag är bättre än dig, du får erkänna. Du misslyckades! Jag kan inte lita på någon nu för tiden. Men det är ett fint namn. Nej, jag var lite kolla, det är sådana coola kossor där nere. Vad sa du? Vad är ett fint namn? Nej, jag var lite vill reda på mitt barn till bananskal för att du skulle ha ett unikt namn. Jag ville döda på mitt barn till bajskal för jag tyckte att mitt barn kan heta. Olle kan han heta bajskal. Var är det vi ska? Jag gick ner. Och ner i det här hålet? Jaha, ja det gjorde du. Jag var sarkastisk.